Jag kommer inte ihåg mina första steg. Men jag kommer ihåg mina första danssteg. Du ville dansa först, Kalissa. Jag är alltid först. Jag kan dansa. Jag var först två gånger förra helgen faktiskt. Jag kan dansa först. Jag kan dansa först då. Jag visste att jag var dansare. Jag kommer stå på en scen. Du vet, jag fattar att folk börjar strippa nu för tiden. När jag började här för 10 år sedan, det var det 5 000 minst om dagen. Min danslärare sa att jag var född till att dansa. Det är inte det att vi börjar bli gamla, utan det är så här. Det finns att köpa fitta för fan för under 1000-lappen utanför gatan här, om det ska vara så. Jag hade nog alltid känt mig annorlunda. Men när jag dansade var jag fri. Hej, det är mamma. Ska inte du sova nu? En kram, jag kan inte ge dig en kram nu. Och du har ju varit gott här ända sedan vi öppnade klubben, va? Ja. Var är det 10 år nu? Ja. Och det tar tid och det tar ork och energi. Mm. Man känner sig att du är liksom slav. Vi ses i regnet sen. Ja. Ska jag köra en dans för dig? Ja. Ja, då får man fortfarande bara en dans då. Får man knulla då sen? Nej, du får fortfarande en dans. En dans liksom. Man har jobbat hela helgen, man har hållit på att snacka sex med gubbar, så känner man inte för att gå hem liksom och ha sex. Ibland står kukrit på en. Har du en gott den där gubben? Jag har kvar en. Det var liksom för omringen av väckfiskar. Pussa in. Att dansa hade blivit lika viktigt som att andas. Och jag vill aldrig sluta.